Hej och välkommen till en ny video på min kanal. I denna video så har jag fortfarande tandställning, så jag kommer att läspa igenom alla svar. För det här är en Q&A där jag svarar på alla era smaskelisnaskiga frågor. Okej, let's get going. Vad tycker du om gruppsex och folk som har det med sina partners? Jag kan känna att det är ju hur härligt som helst om man gillar det och har det. Jag personligen är inte så intresserad av det. Ja, men jag känner så här, gillar du det så ska du absolut göra det. Och litar du på din partner så är det ju hur härligt som helst. I'm not so interested, but you do you, honey. Vilket lag spelar du fotboll i? Jag spelar faktiskt i stadslaget i Göteborg. Och jag spelade i Torslanda, jag är från Hisingen. Vad spelar jag i? Jag spelar i IK Zenit, min hemmaklubb. Jag spelar i Torslanda och jag spelar i stadslaget då. Gjorde det ont första gången du hade samlag? Det gjorde inte ont faktiskt. Jag har inget minne av att det gjorde ont. Däremot så var det en väldigt ny och märklig upplevelse. Men det gjorde inte ont för min del. Vad tror du det är som gjort att du och Filip fortfarande är tillsammans? Först och främst att han är så snäll. För han har inte varit så snäll, så hade vi inte tagit oss igenom alla tjafs vi haft. Så det är verkligen grundgrejen, att han är så jävla snäll. Och du är elak. Och jag är kanske inte naturligt lika snäll. Men jag är ok snäll ibland. Nej, jag är ganska snäll. Jag är väldigt duktig på att, han är också det, men jag är väldigt duktig på att förmedla min kärlek och uttrycka det varje dag. Och jag tror att det är väldigt viktigt för att ett förhållande ska funka, att man känner sig uppskattad och behövd på ett hälsosamt sätt. Och det är nog det. Och vi respekterar varandra och vi har en grundförståelse i att så här, han behöver göra sina grejer och jag behöver göra mina grejer för att växa som vår egen individ. Och sen att vi bara uppskattar varandras sällskap när vi har tid för varandra. Hade du kunnat tänka dig att göra några kirurgiska ingrepp? Alltså, ja, det skulle jag väl kunna. Jag har varit lite inne på att göra tuttarna. Men så tänker jag också, vill jag verkligen göra det? Eller vill bara ett ideal att jag... Jag har ju blivit så pass hjärntvättad av någon slags samhällsideal som säger att Alice, du kanske ska göra tuttarna. Men alltså, det hade inte varit helt omöjligt att jag... Jag skulle inte säga nej på det svaret, för att who knows? Men just nu känner jag, nej, inte nu. Vad har du färg på läpparna nu? Eller vad är det du har på läpparna liksom? Jag får den frågan varje dag. Jag använder Maybelline Superstay jättebra. Jag har använt den så mycket så att hela, alltså så här, allt tryck har gått bort. Men i alla fall, Superstay Matte Ink i färgen 65 Seductress. Och under den har jag alltid en lite mörkare läppenna från MAC. Och det har jag, alltså jag har det varje dag. Så om ni ser en sån här färg och bara, åh, vad är det på läpparna? Det är alltid den här. Om jag inte säger annat. Topp 3 drinkar du gillar att bli full på? Jag gillar att börja med en espresso martini. To kick it. Varför gör du mina bakom kameran? Aldrig sett dig dricka en espresso martini. Nej, men jag är en espresso martini tjej. Nästa utgång. Men det är inte så att man dricker det när man är ute. Okay. Och sen så finns det en drink på Asian Post Office som är grön, som har kokosgrädde på. Och den är väldigt god. Den heter Thai Basil. Och den är väldigt god, som sagt. Att bli full på. Alltså, jag är inte en komplicerad tjej. Vodka soda går utmärkt. Har du rökt? Va? Alltså, har du rökt cig? Ja, jag har testat. Not my thing, men ja, jag har testat. Kommer du byta ut mig någon gång, står det här. Om jag kommer byta ut Lukas, det hoppas jag inte. Vet du vad jag hoppas på? Vadå? Nej, jag kan ta den andra. Oj, klipphänger. Nej, jag tänker inte byta ut, byta upp. Det fattar du? Byta om. Jo. Vem av dina vänner är roligast? Jag måste nog säga Lukas, alltså. Sant. Vem har snyggast klädstil också? Är det någon som är roligast och snyggast klädstil? Rami, alltså. Jag tycker faktiskt Rami. Eller Sabina Dumba. Eller min kompis Tina.
snyggast klädstil är Rami Hanna. Kan du ge oss ditt bästa sextips? Mycket pussar och kyssar och hångel. Om du skulle få så här en film baserad på ditt liv. Det här är liksom en ganska vanlig fråga, men vem skulle spela huvudrollen då? Jag skulle vilja att Jennifer Lawrence spelar min roll. Varför? Jag vet inte, jag tycker hon är skön. Hon är också väldigt snygg. Väldigt snygg. Otroligt snygg. Okej, sen undrar jag här, eller vi undrar här. Om du kunde återskapa en dag i ditt liv, vilken skulle det vara? Men jag tänker jag tänker att jag skulle vilja återskapa en dag med min första hund. Det hade varit mysigt att se hur jag och Filip träffades för första gången. Alltså jag vill liksom se hur det såg ut. Det hade jag velat ha igen. Jag är nöjd med det svaret. Okej. Okay. Thank you. Vad är din största osäkerhet hos dig själv? Personlighetsmässigt eller utseendemässigt? Går ihop. Du får välja fritt där, men jag. Min största osäkerhet är att jag är ganska introvert och har liksom lite sociala spärrar. Så ibland kan jag kan komma till ett socialt sammanhang och vara den. Alltså jag har liksom ingenting att komma med. Det känns som att jag har liksom ingenting att bidra med. Men någon kan säga något som jag gör bara. Men det är asjobbigt när jag kommer till sådana sociala sammanhang när man bara förlåt, men jag är så tråkig idag. Sen tycker jag att det är så jävla roligt att köra pest eller coolare frågor. Mm, okej. Okay. Så here they come. Okej, okay, vill du inte kunna klockan eller inte kunna simma? Inte kunna klockan. Har du hellre en andräkt som luktar fis eller saliv som smakar öronvax? Saliv som smakar öronvax. Motivera. För att det är ingen annan som... Fast fan om jag ska hångla med någon. Eww. Kan du ge oss ditt bästa sextips? Mycket hångel. Filip. Jag tänker att så här, andedräkt och det berörs ju folk på riktigt av. Fis. Tränar du din rumpa mycket eller är du bara bläst? Jag gjorde det förr. För att det var väldigt stor osäkerhet. Pun intended. Nu tränar jag inte alls lika mycket. Om ens alls. Men jag... Det är genetiskt. Absolut. Men jag har tränat mycket förr. Men det är genetiskt. När låg du och Filip för första gången? Men jag vill definiera den här frågan med typ så här, hur lång tid tog det innan ni låg? Det tog ganska lång tid. Vad jag minns. Några veckor i alla fall. För vi hängde varje dag liksom. Så då blir det ännu längre tid om man mäter alla de tillfällen man skulle kunna ha gjort det. Vi gjorde det inte alls direkt. Men sen här är en fråga. Mm. Som är så här. Kan du inte sitta i den här ställningen? Manspread. Hur skulle du reagera om Filip hånglade med någon av dina kompisar på fyllan? Helt seriöst. It would be chaos. Men hade du kuttat båda liksom? Vet inte. By the way, vill jag bara tillägga, det måste inte vara någon av dina kompisar, det kan vara vem som helst egentligen. Om vi lägger det på Filip. Nej, okej. Okay. Men nej, jag hade inte varit okej med det. Så kan vi säga. Vad jag hade gjort därefter hade nog varit ganska dramatiskt, tror jag. Damn, it feels good to be a gangster. För mig är det ett svek. Jag tror att, men precis, men jag tror att den här frågan är mer formulerad som att det är så här, bara för att det är på fyllan är det okej eller inte, lite så. Absolut inte. Det är ingen ursäkt. Inte för mig eller för min partner i alla fall. Det kan vara det för andra, men jag tycker att man ska ha lika stor respekt för varandra. Jag har en marabobis i munnen, bara så du vet. Vilket är det sjukaste ryktet du har hört om dig själv? Men dels att man skulle vara typ så här en slampa eller en den, jag vet inte vad det här var, men typ så här från gymnasieskoltiden när slut-shaming was a thing. Men också typ så här att jag väldigt mycket grejer som skulle vara så här. Alltså du vet, man kan höra rykten om den personen sa så, den personen gjorde så. Men saker som typ går emot så här grundvärderingar typ. Det typ som att jag skulle vara en bitch. Att jag skulle vara otrevlig, att typ så här
i verkligheten, om man träffar mig så är jag asotrevlig. Det är verkligen inte sant. Vilken är din sämsta egenskap? Att jag har varit svartsjuk. Och jag har, alltså jag tänker att det är ju extremt dålig egenskap. Men nu så har du har varit, du är inte det längre. Nej. Men som det är klart nu. Att det finns kvar. Alltså såhär, inte alls på samma sätt. Men svartsjukan, alltså den delen av mig är det jag ogillar allra mest. Men sen, jag är väldigt stökig. Och jag har grejer överallt. Och jag typ, min grundnivå på vad som är städat är ganska mycket mer stökigt än min sambos grundnivå av rent. Och min också, om jag får tillägga. Är du gravid? Nej, jag är inte gravid. Jag precis, jag hade lite strul här för jag visste inte, för jag har glömt byta ut min p-stav som jag har i armen, som är mitt preventivmedel. Men den har gått ut för 3 månader sedan och jag har helt missat det. Men jag har kollat upp läget, jag är inte gravid. Och jag ska byta ut den här till en ny på fredag. Så att nej, it's not gonna happen. Men då undrar jag så här, barnet kommer ju ut från en viss del. Har du ett, vad kallar du ditt könsorgan? Det beror på vem jag pratar med. Men jag tror att det som kommer direkt är typ så här fiffi. Okej. Mm. Men okej, topp 3 som du säger då. Fiffi, underliv typ. Fitta. Och det är det fulaste ordet jag vet. Alltså det är så... Nej, jag skulle nog inte säga att jag använder det. Jag gillar inte heller det ordet. Det låter så grovt. Nej, men det är så här, nej. Nej. Då föredrar jag snäcka. Snäckan. Eller pirajan. Du föredrar pirajan. Mm. Och har du döpt Philips Snorvip? Jag har aldrig gjort det. Av respekt. Jag tänker att det är... Blir det så minnesvärdes komplex? Nej, jag vet inte. Men det känns bara så här... Den får döpa sig själv, typ. Lite så. Den får introducera sig själv. Jo. För pirajan då, eller? För pirajan. Nu var det mycket sex, men äger du någon sexlig sak och hur ofta använder du det? I do, and I use it quite frequently. It's a good addition to what's already very good. Så säger jag. Har du smakat på sperma? Ew, jag har inte svarat vad det är. Tycker du att tjejer ska få bada topless? 100%. Gud ja, mer tuttar och tuttar. Och det var alla frågor jag svarar på i denna video. Glöm inte att kommentera här i beskrivningen i kommentarsfältet om det är någonting annat ni vill att jag svarar på. Glöm inte att prenumerera på min kanal och så ses vi i nästa video. Bye!